Hur minns du tillbaka på den där dagen i januari? Ja, den är ju fruktansvärd att tänka på. Man försöker ju inte tänka så mycket på det. Man försöker gå vidare i livet och göra det bästa av situationen idag. Om du ändå ger oss en bild på vad som hände den här dagen? Ja, det är en mardröm tror jag för alla. Oavsett om man tycker om hästar eller inte så finns det nog ingen som vill uppleva något liknande. Det är det inte. Det började brinna. Du var inte hemma men dina hästar var inne. Ja men precis, jag var hemma i Matfors. När larmet klickade in på telefon och ja, jag ser ju bara rök. Det är ingenting annat. Och min största panik är att det är två inne. Och de kom ju tyvärr inte ut. Det blev så. Hur var tiden efter då? Den har varit fruktansvärd. Man har inte tänkt så mycket på sig själv utan det har ju varit väldigt mycket hästarna man har kvar. Och liksom tänka på framtiden lite. Det har varit tufft, jättetufft. Både liksom psykiskt och fysiskt och ekonomiskt och allting liksom. Det har varit jättetufft. Kände du någon gång att nu lägger jag av? Ja, det var, jag och min mamma sa det att nu får vi bestämma oss. Antingen bryter vi ihop och sen lägger vi ner allting eller så försöker vi en gång till. Och vi har provat och vi är ju på benen idag. Hur är det att komma tillbaka och titta på hur det ser ut här då? Ja, det är ju lite jobbigt. Det är det ju. Det är väldigt jobbigt. Men det är ändå skönt att det liksom är bortplockat och ja, jag passerar ju här varje dag när jag tränar hästarna och man tänker ju tillbaka ganska mycket. Fick du någon stöttning efter det här? Otroligt mycket stöttning med allting. Jag stod ju på noll, hade ju ingen utrustning, ingenting kvar. Och allt försvann i branden? Allting, inklusive hästpassen. Alltså jag ägde de tecken och grimmer som hästarna hade på sig som var ute. Det är det jag har haft kvar. Idag står jag med fullt utrustad och kan både träna och tävla hästarna. Med hjälp av folkvänliga människor? Ja, av allihopa liksom. Kände du för det? Ja, en enorm tacksamhet. Det är jättesvårt att kunna tacka allihopa liksom, så att man har ju liksom fått gått ut med och ingen nämnd, ingen glömd liksom, för att det är jättemånga som har ställt in liksom, och hjälpt till. Nu har du några hästar i ditt stall. Hur ser du på framtiden? Jo men jag tycker att det är en spännande framtid ändå. Jag har lite blandade åldrar. Två som nyss har kvalat som ska ut och starta inom närmaste framtiden. En tvååring som är väldigt fin och ja, det känns bra faktiskt. Och du satsar fullhjärtat på travet men du är inte proffstränare. Ja men precis, jag satsar fullt på hästarna. Det gör. När blir du proffs då? Ja det vet man aldrig. Om några år kanske. Vad betyder tatueringen? Det är ju de hästar som jag förlorade. Och de kommer alltid vara med mig. Här i alla fall.